Befolkning i ett område beräknas under 10 år fram och i tiden och öka med hastigheten. Så skriver jag stort B här, befolkning, B prim är lika med. Därför är det 200 plus 50 personer per år. Så, hur stor är den totala ökningen av befolkningen under de närmaste 5 åren? Så har vi B först. Så har vi integral av 200 adderar med 50 t dt från 0 till 5, därför är det 5 år. Så b är lika med 200 t adderar med 50 t på till 2 dividerar med 2. Och det är från 0 till 5. Det finns t till båda, så vi behöver inte tänka på 0, så har vi 200 multiplicerat med 5. Den här är 25, så har vi adderat med 25 multiplicerat med, inte adderat med, 25. Jag skriver som det är först. 5 i kvadrat. Så har vi 1000 adderat med 625. 25 gånger 25 är 625. 1625 personer är befolkningen då. Totala ökningen. Så hur stor är den totala ökningen av befolkningen? Så 1625 personer för de första 5 åren.